Hej älskling, tjuff helvete. Du, jag är på väg hem till middag. Jag ska bara stanna och ta en cheese på BK, vet du. Jag är så jävla hungrig, jag kan inte hålla mig. Helvete. Tjuff älskling för helvete. Du, fan tycker det är jävligt tidigt med middag nu alltså. Vi ska inte skjuta upp det några timmar då. Okej, håll igång. Du, snälla, ta det lugnt. Jag vill inte bruta min nacke. Du är för aggressiv. Tack, du. Jag sa till dig, sluta vara aggressiv, du jävla idiot. Ja, men kom då, bad. Tack, jag sa att jag kan komma i din ansikte istället. Du jävla äcklig kok, du äcklig bajs, jävla äcklig idiot. Tack! Håll igång. Jag har gått där till psykolog och han säger att jag måste öva på dig komplimanger. Vill du vara med? Ja, ja. Du har konstig ögon, men de är fina. Okej, Suleiman. Ja, du är fan inte bra på mycket, men du gör jävligt god kebab. Ja, kebab. Du slås mycket, men du har snabb attack. Suleiman, du är fett hårig. Men jag tänker, det är ju rätt bra nu, för det är fett kallt ute. Jag tycker du bråkar mycket, men jag respekterar att du är modig. Superman! Jag fattar inte ett skit av vad du säger, men du är ändå trevlig att prata med. Jag har fått lite taskiga, men också härliga kommentarer angående fotbollshuliganen. Tjuff! Hur fan ser du ut med dina ögon? Hur jag ser ut? Det var inte så jävla svårt. Helvete vad det regnar. Pontus Andersson. Wow, han är high one. Enligt Google Translate så betyder high one djur på arabiska. Ja men kom då Pontus, din jävla råtta. Tjuff! Och så sista kommentaren. Jag älskar dig, Carl. Ja men kom då för helvete. Oj, helvete. Feliz Navi Shuf. Feliz Navi Shuf. Feliz Navi Shuf. Ja men god jul då din jävla råtta. Kom igen du hör inte. Feliz Navi Shuf. Oh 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 oh. Tjuff! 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 Tänd ett ljus eller en bengal. Låt aldrig hoppet försvinna lilla råtta. Är du mörkrädd? Men det blir ljusare igen. Kom då för helvete. Tjuff! Men använd blinkar står din lilla jävla råtta! Alla ni som kör ni är äcklig bajshåll, ni jävla äcklig fack. De är äcklig... Helvete! Yeah. Hallå, du får inte ta ner rutan. Ta ner rutan. Helvete. Du får inte tutta på mig, du jävla äcklig idiot. Bajshålla du diare. Tutta på dem, tutta. Tack du jävla äcklig hoppa. Kom nu för helvete! Strålande ljus. Tjuf, tjuf. Strålande tjuf. Den är viktig, du ska ha smittrisk. Och du vill också ha volym. Du vill ha volymet. Så. Hur går det? Vi har tekniskt problem. Va? Du har klippar fel. Din jävla råtta! Det är inte mitt fel, din hår ser ut som enkel könshår. Låt mig klippa. Åh helvete, va? Vilket jävla år det har varit. Ja, men kom. Jag vill bara passa på att säga gott nytt år till alla råttor där ute. Ja men kom då 2018 för helvete. Kom då din lilla jävla råtta. Skål! Gott nytt!